شالوم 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 بيتسب እግዚአብሔር አምላክ شالوم جودز فشاملي كما يتنيحكم هي هون يفتح أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيمينا متينا زلنا ديو إربرود سالادين إربرود السم لوم دما زبلت أقال ندبلت معالت دول البروغرام كاب نايسي آرج ستوديو حيزنا لكم قريبنا لنا Och idag kommer vi förbereda för er det bästa ordet för den bästa dagen från CRG Studio. لوم نكافولو قال ناي امنت ابوتاتنا زخونو بتصقى املاخ يسبلي. Och dagens ord det är våra trons fäder blev det de blev genom Guds nåd. ريخم ناي امنت ابوتات ابنت دخونو ابوتات alona. Ser ni, vi har fäder som är förebilder för oss. مصحف قدوس ابولي كيدان ناي امنت ابوتات allo اب حدش كيدان ناي امنت ابوتات allo. När vi läser i Bibeln i Gamla testamentet och Nya testamentet så har vi trons fäder. اب زمنهم نغزابير اسميروم دحلفو ابوتاتيو. I deras liv så har de tjänat Herren. ጽቡቅ ናይ እምነት ገድልን ጉዕዞን እንደተጓዓዙ አቦታትዩ Det är fäder som har kämpat trons goda kamp. ኣብ ወለዶኦም ንኣምላኽ ዘርአዩ አቦታትዩ I deras generation så har de visat Gud för folket. ኣብቲ ዝተዋሃቦም ጊዜ ዝግባእ ድጎየዩ አቦታትዩ I det stunden de har fått leva i så har de visat och manifesterat Herren för folket. ኣብ ዘመኖም ንትውልዶም አጀንዳ ኣምላኽ ዘጨበጡ አቦታትዩ Det är fäder som har gett vidare stafettet och lärt folket om Guds stadgar. ብዙሕ ዝተጓዓዙን ብዙሕ ዝሓለፉን አቦታትዩ Det är fäder som har gått igenom mycket och blivit testade i många saker. ነታ ዝጀመሩዋ ናይ እምነት ጎደና ብብዙሕ መስዋዕቲ ኣጽኒዖም ዝሓዙ አቦታትዩ Det är fäder som har stått fast i all test och prövning de har gått igenom och bestått provet. ከምኡ እውን ኣዴታት እውን ኣለዋ Och även samma så finns det mödrar. እዞም ኩሎም ናይ እምነት አቦታት ናይ እምነት ኣዴታት ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ኣለዉ Och alla de här fäder och mödrar vi har i tron i Bibeln. ነቲ ዝኾኑ Allt det de har blivit till. ብሓይሎም ብኽእለቶም ብጻዕሮም ኣይኮነን Det är inte med all deras styrka, kraft som de har blivit det. ጽቡቕ ናይ እምነት ገድሊ ዝተጋደሉ ብብዙሕ ጻዕሮም ኣይኮነን Allt det goda kamp de har kämpat i tron, det är inte av deras styrka. ኩሎም ነቲ ናይ ኣምላኽ ኣጀንዳ ክበቕዑ ዝገበሮም ጸጋ ኣምላኽ እዩ Att de blev kvalificerade för att klara Guds kallelse i deras liv, det är Guds nåd. ስለዚ ሐዋርያ ጳውሎስ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 15 Det är därför aposteln Paulus i första Korinthierbrevet kapitel 15 säger så här. ካብ 10 ከምዚ ይብል እቲ ዘለኹዎ ግና ብጸጋ ኣምላኽ እዩ ዘለኹ ካብ ኩላቶም ዝበዝሕ ዳ ጻዓርኩም በር እቲ ንዓይ ተዋህበ ጸግኡ ከንቱ ኣይኮነን እቲ ምሳይ ዘሎ ጸጋ ኣምላኽ ዳኣዩ እምበር ኣነ ይኮንኩን እምበኣርሲ ኣነ እንትኾንኩ ንሳቶም እንትኾኑ ከምዚ ጌርና ንሰብኻሎና ንስኻትኩም እውን ከምኡ ኣመንኩ Så från vers 10 står det: Men genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än alla de andra. Fast inte jag själv, utan Guds nåd som har varit med mig. Och vare sig nu eller jag eller de andra, så är det detta vi förkunnar och detta ni har kommit till tro på. ሐዋርያ ጳውሎስ እዚ ዘለኹዎ ሲ ብጸጋ ኣምላኽ እዩ ዘለኹ ኢሉ Aposteln Paulus säger här, allt det jag har blivit det genom Guds nåd. ንመንግስቲ ኣምላኽ ብዙሕ ምጽዓረይ ብዙሕ ሙግያይ ብዙሕ ፍረ ምፍራይ ብጸጋ ኣምላኽ ኢሉ Så allt det jag springer för Guds församling, det jag gör och allt det frukt jag bär, det är genom Guds nåd, säger han. ኣነ ይኮንኩን ብሓይሊ ኣይኮነን እቲ ኣባይ ዘሎ ጸጉ ኢሉ Det är inte jag själv, det är inte min egen styrka, det är den nåden som finns i mig, säger han. ሪኹም እዚ ሐዋርያ ዝነቲ ኩሉ ኣብ ህይወት ዝጎየዩ ጉያ ሙሉእ ብምሉእ ክሬዲት ንጸጋ ኣምላኽ ይሂቡ Ser ni, aposteln har allt det han har gjort i sitt liv, allt det väg så han tjänade Herren med, han gav all ära till Guds nåd. እሲ ምኽንያቱ እቲ ዝኾነ ኮይኑዎ ዘሎ ከምኡ ክኸውን ደኽኣሎ ጸጋ ኣምላኽ ምዃኑ ፈልጥ ነይሩ Så allt det han blev till och allt det han åstadkom, det var genom Guds nåd och han förstod det. ካብ ጸጋ ኣምላኽ ወጻኢ ብዓቕሙ ክዛረብ ከሎ ከምዚ ኢሉ ተዛሪቡሉ När han gick ut från Guds nåd och pratade om sig själv så sa han så här. ኣብዛ ዘለናያ ምዕራፍ ኣብ ጥቕሲ 9 I samma kapitel från vers 9. ኣነስ ነታ ማሕበር ኣምላኽ ስለ ዝሰጎግዋ ምንኣስ ኩላቶም ሐዋርያት እዮም እሞ ሐዋርያ ክስመ ብቑዕ ኣይኮንኩን Och han sa, jag är ju den minsta av apostlarna, inte värd att kallas apostel, eftersom jag har förföljt Guds församling. ሪኹ ብገዛእ ርእሱ ነዚ ዘለዎ ብቕዓት ከም ዘይብሉ ብጸጋ ኣምላኽ ግን ከም ዝበቕዓ ተዛሪቡ
Sen här pratar han om att i sig själv så visste han att han inte var värdig och han inte hade förmågan. Men genom Guds nåd kunde han uppnå det han uppnådde. ኩሎም ኣቦታትና ፐርፌክት ዝኾነ ካይዳ ስለ ዝነበሮም ዘይኮነ ፐርፌክት ደግብር ጸጋ ስለ ዝነበሮም እዩ Alla våra fäder, inte att de hade det bästa perfekten, att de klarade sig. Det var den nåden som gjorde dem att de kunde vandra perfekt inför Gud. በዓል ኖህ ኣምላኽ ድተጠቀመሎም ክሳዕ መስተሰትዮም ጥራሕ ነብሶም ዝኾኑሉ ግዜ ነይሩ እዩ Noh var en av dem som drack ganska mycket och även var helt naken. ኖህ ግን ኣብ ትውልድን ኣብ ዘመኑን ብጸጋ ኣምላኽ ዝተስአ ሰብ እዩ ነይሩ Men Noah var en av Guds folk som vaknade i den generationen och tjänade Gud genom Guds nåd. በዓል ኣቦና አብርሃም ናይ እምነት ኣቦታት ተባሂሎም ዘለዉ ብዙሕ ግዜ ድተጋገይዎን ድወድቕዎን ጎደና ነይሩ እዩ För Abraham att han blev Guds tjänare, att det fanns många stunder han föll. ነተስፋ ኣምላኽ ተስፋ ቆሪጹ ናብ ኣጋር ደኣተወሉ ግዜ ነይሩ እዩ Det fanns stunder att han tappade hoppet på Gud och gick till Hagar istället. ፈሪሑ ንሰበይቱ ሰበይተይ ኣይኮነትን ሓፍተይ ኣይሉ ድበለሉ ግዜ ነይሩ እዩ Det fanns stunder av rädsla att han sa om sin fru att hon var hans syster. ብጸጋ ኣምላኽ ግን ናይ እምነት ኣቦ ተባሂሉ Men genom Guds nåd blev han kallad fader. ሳራ ንተስፋ ኣምላኽ ካብ ዘይምእማና ዝተላዕለ ንኣምላኽ ሲሕቓቶን ክሕዳቶን እያ Sara, utifrån hennes otro, hon skrattade och nekade Herren. ግን ብጸጋ ኣምላኽ ኣብቶም ዓበይቲ ናይ እምነት ኣቦታት ሊስታ እያ እያ Men genom Guds nåd blev hon en av de stora Guds trons människor. ዳዊት ኣብ ዘመኑ ዘሚ እዩ David i sin tid, han var en äktenskapsbrytare. ንኣምላኽ ንዝፈርሕ ሰብ ኣሕሊፉ ኣብ ውግእ ኣቕቲልዎ እዩ Han förde en gudsfruktig människa ut i kriget så att han förlorade sitt liv. ብጸጋ ኣምላኽ ግን ንወለዶ ኣምላኽ ተመኪሕሉን ዳዊት Men genom Guds nåd så skrytte Gud om honom hela hans liv. ሐዋርያት ንሰዓት ክጽልዩ ዘይክእሉ ዝነበሩ ሰባት እዮም Apostlarna, vi sa att de kunde inte be för en timme. ነንሕድሕዶም ዝቃንኡ ዝነበሩ ሰባት እዮም De var avundsjuka gentemot varandra. ብጸጋ ኣምላኽ ግን ናይ እምነትና መሰረት ኣብኦም ኮይኑ Genom Guds nåd blev de grunden för vår tro. እሶም ብዝመሃርዎ ትምህርቲ ኮይኑ Med allt det de undervisade blev vi till. ስለዚ ኩሎም ናይ እምነት ኣቦታትና ኣብ ብሉጽነት ዘምጽኦም ጸጋ ኣምላኽ ኢዳ እምበር ጽቡቕ ኣካይዳ ብሉጽ ኣካይዳ ካብ ገዛእ ርእሶም ስለ ዝነበሮም ኣይኮነን Så alla våra trons fäder, det är inte för att de var starka i sig själva eller det de kämpade med för att hämta. Det var genom Guds nåd. እምበኣር ጸጉኢ ተቐየረን ለቦታትና ከምኡ ገይሩ ካብ ኣኽበሮም ሕጂ ድማ ጸጋ ኣምላኽ ኣብ ዘመነይን ኣብ ዘመንኩምን ኣብ ዝሃለኹም ዓይነት ጎደና ኣለዉ ጸጉኡ ዶ ከብለኩም እዩ Så hans nåd har inte förändrats. Så i vilken situation än du är i så kommer Guds nåd kunna resa dig upp och använda dig i denna tid du lever. ሪኹም ኣብቲ ሓጢኣት ዘለዎ ኣብኡ ጸጋ ኣምላኽ ዓዚዙ ኢልዎ እዩ Det står där det finns synd så ökar Guds nåd, där står det. ስለዚ ሎማ ሓንቲ መልእኽቲ ኣለኒ Så jag har en budskap till dig idag. ኣምላኽ ኣይጥቀመለይኒ ንዓይ እግዚኣብሔር ብኸምዚ ኸማይ ዓይነት ሰብ ኣይሰርሕን ኢልኩም ተስፋ ድቆርጹ För er som har tappat hoppet och sagt Gud kan inte använda mig, Gud kan inte arbeta med någon som mig. ኣምላኽ ብጸጉኡ ድተጠቀመሎም ታሪኾም ኬድኩም ኣጽንዕዎ Gå och studera de människor som Gud har använt genom sin nåd. ካባኹም ድኸፍእ ድገበሩ ነይሮም እዮም Det finns många som gjorde värre saker än dig. ስለዚ ኣምላኽ ንዓኹም ብጸጉኡ ክጥቀመልኩም እዩ Och därför kommer Gud använda dig genom hans nåd. ብጸጉኡ ዶ ከብለኩም እዩ Genom hans nåd så kommer han göra att ni blir befästa. እቲ ዶ ምባል ንኣምላኽስ ብጸጋ ኣምላኽ እዩ Att kunna stå fast för Herren, det är genom Guds nåd. እቲ ምዕያይ ንኣምላኽስ ብጸጋ ኣምላኽ እዩ Att tjäna Gud, det är genom Guds nåd. ስለዚ ኣብ ጸጉኡ ተወከሉ Så var trofast i hans nåd. ብዙሕ ከም ትጎየ ክገብረኩም እዩ Och det kommer ge er förmågan att springa långt ኣብ från honom. ጸጉኡ ተወከሉ Var grundad i hans nåd. ንኽብሪ ኣምላኽ ደው ከብለኩም እዩ Det kommer få er att stanna kvar för Guds ära. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.